Välkommen till veckans andakt för små och stora. Veckans tema är vägen till livet. Och bibeltexterna som man berättar om i kyrkan den här helgen handlar om att Jesus vill visa oss vägen till Gud. I Bibeln finns det många berättelser som handlar om människor som upplevt att Gud har varit med dem i deras liv på den väg de har gått. En av de berättelserna handlar om Mose. Den berättelsen när Mose förde ut Israels folk ut ur Egypten. Israels folk hade varit slavar för kungen. Ni vet, kungen som har krona på huvudet och bestämmer i ett land. De fick arbeta jättehårt. År efter år efter år. Kungen var inte snäll mot dem. Men till slut, efter mycket tjat från Mose och med Guds hjälp, så släppte kungen dem fria. Och här står de nu, Israels folk. De har vandrat dag och natt genom öknen ända fram till havet. Både kvinnor, män och barn och djur. Ja, ja, ja. Ja, både hästarna och kossorna, åsnarna och de andra djuren var trötta. Och människorna, de var också trötta, törstiga och hungriga. De hade äntligen kommit till havet och undrade vad de nu skulle göra. Plötsligt hör de hästhovar. De vänder sig om och tittar upp mot bergen och där ser de soldater. Hjälp, ropar folket. Vad gör vi nu? Det var nämligen så att kungen, ja, han med krona på huvudet, hade ångrat sig. Varför ska jag släppa så fina slavar? Nej, de hämtar vi hem igen. Och så hade han skickat sina soldater för att ta hem Israels folk långt bort till Egypten igen. Då sa Gud till Mose, sträck ut din hand mot havet. Mose gjorde så och havet delade sig. Så folket kunde gå till andra sidan. Genom havet. På havsbotten. Alla skyndade sig. De hörde hästhovarna komma närmare och närmare. Men snart var alla över. Både kvinnor, män och barn och djur. Precis när soldaterna ridit ner och kommit till havet, slöt sig havet igen. Och Israels folk var räddade. De hade hittat vägen till livet, för de hade följt Gud. Så här kan det vara för oss alla. Kanske är det här du. Bakom dig har du en jättetråkig period, en sån där ökentråkig. Och framför dig ser du ett hinder du inte vet hur du ska ta dig förbi. Gör då som Mose och som Israels folk. Lita på Gud så ska han visa dig en väg. Så du kommer igenom det som är hinder framför dig. Jag tror att Israels folk bad när de vandrade. Bad till Gud och pratade med Gud. Och det ska vi göra vi också nu. Tack Gud att du aldrig lämnar oss. Det är skönt att veta att du vill ta hand om oss och hjälpa oss när livet är jobbigt. Hjälp oss att hitta vägen till dig och hjälp oss att lita på att vi aldrig är ensamma. Vi ber Gud som haver tillsammans. Gud som haver barnen kär, se till mig som liten är. Vart jag mig i världen vänder, står min lycka i Guds händer. Lyckan kommer, lyckan går. Gud förbliver fader vår. Amen. Innan vi slutar har jag en fråga till dig. Kan du någon annan berättelse från Bibeln? Du kanske har Bibel för barn hemma. Eller också har du en annan favoritberättelse i en annan bok. Testa och göra så här. Ta fram dina gubbar, dina saker. Kanske tyger eller andra prylar. Och berätta. Den berättelsen som du tycker om och kan, berätta den för någon du tycker om. Lycka till och tack.
idag.